klart utsäck strax. Katina? Det är utsäck nu om 5 minuter. Nu ska ta med, vi måste kanske gå 2 turer. Ta med hand du kan ner oss. Där är rätt. Öst går solen står upp. Rätt sör. Är du klar? Are you ready for outcheck? Katina? Är du klar till utcheck? Ja. Okej. Okay.